Vi ska titta på ett exempel med räta linjer i det kartesiska talplanet. Exemplet är som följer. Vi har en rät linje L1 som är beskriven av ekvationen 5x plus 2y är lika med 6. Och vi ska bestämma två olika räta linjer, L2 och L3. L2 ska vara den räta linje som är vinkelrät mot L1 och som passerar punkten 5,6. L3 är den räta linjen som är parallell med L1 och som skär x-axeln i punkten 4. Och vi ska ge svaret på formen y är lika med kx plus m. Vi startar väl med att titta på den där linjen, L1. Vi ska hitta något som är vinkelrätt och parallellt. Detta vet vi, det hänger ihop med riktningskoefficienten. Så vi måste beräkna riktningskoefficienten för L1. Så vi skriver upp L1:s ekvation. Den heter 5x plus 2y är lika med 6. Vi löser ut y. Vi får 2y är lika med 6 minus 5x. Så dividerar vi med 2 och får att y är lika med 3 minus 5 halva. X. Då ser vi att L1:s riktningskoefficient blev alltså minus 5 halva. Då hoppar vi till A-uppgiften. Vi ska hitta en linje som är vinkelrätt mot den här linjen och som dessutom passerar en given punkt 5,6. Ja, att den är vinkelrätt mot en linje med riktningskoefficienten minus 5 halva, det säger någonting om vad riktningskoefficienten för L2 måste vara. För vi vet att två linjer som skär varandra under rät vinkel, produkten av deras riktningskoefficienter blir alltid minus 1. Så L2s riktningskoefficient blir lika med vad då? Jo, 2/5. Ty 2/5 gånger minus 5/2 är lika med minus 1. Produkten av den vinkelräta och den ursprungliga linjens riktningskoefficienter blir alltid minus 1. Så då har vi fått L2s riktningskoefficient, den är 2/5. Och sen vet jag att det ska passera punkten 5,6 och då kan vi direkt skriva upp ekvationen. L2 ges alltså y och lika med 2 genom 5 x minus 5 plus 6. Och sen skulle vi tydligen tvunget svara på formen y lika med kx plus m, så vi får multiplicera ihop här och då får vi y är lika med 2/5 x den gånger den minus 2, så plus 4. Det var den linjen som frågades efter i fråga A. Uppgift B då. L3 skulle vara parallell med linjen L1. Och vad betyder att två linjer är parallella? Jo, det betyder att de har likadana riktningskoefficienter. Så riktningskoefficienten blir alltså minus 5/2. Och sen visar att den skulle skära x-axeln i 4. Så den ska alltså passera punkten 4 på x och 0 på y. X-axeln har ju y-koordinaten 0. Så riktningskoefficient minus 5/2 och den ska passera punkten 4,0. Detta var L3. Och då får vi fram ekvationen direkt. Y är lika med minus 5/2 x minus 4 plus 0. Och så hyfsar vi uttrycket och får y är lika med minus 5/2 x. Och så uppser vi den med den och då får vi plus 10. Där är ekvationen för L3. Så.